Tjenare alla! Tjenare! Och hello. Välkomna! Ja, och välkomna till ännu en del i tänket! Yeah! Vilken bra början det blev. I alla fall. Okej. Vi fortsätter väl. Ni vet vad de säger, de första typ 30 sekunder är det som avgör om man kan kolla på hela videon. Så att det där hjälper nog hela videon, tror jag. Det blir nog bra. Ska vi göra en summering av alla är någonstans i arbetet och så? Ja, du kan börja, Alf. Ja, just nu håller jag på att stoppa lama här. Det är ju fantastiskt. Låter bra. Ja, jag har ingen aning om vad ni andra är. Men jag... också. Men jag får göra en tågbana sen där. Men ja, så att det jag håller på hem nu i mitt ställe, det är att jag ska ner mina. Jag håller på att fixa ett ställe för mitt hus, men nu ska jag ner mina så jag får mer goodies. Jag ska nog med ner mina nu faktiskt, göra en egen liten gruva. Men Filip, exakt vad har du i ditt hus? Om du... Alltså om man vill utgå från typ från Alfreds lilla håla borta. Okay. Är det väster eller öster? Det ligger mot söder, borde det bli. Ja, det ligger mot söder och sen sydöst eller syd vad heter sydväst. Det? Nej. Sydost heter det. Sydost. Ja, sydost. Ja, men ja. Då är det åt det hållet det är mitt hus typ. Ja, det är en ganska exakt sydost om du har den från Alfreds hus, från waypointen kan vi säga. Där vi har. Ja, men det är ganska sydost, men inte helt. Men alltså, jag kan komma och hämta dig om du vill, så kan du sätta en waypoint. Vad ska jag? Ja, du kan göra en annan gång sen. Men jag går till dig. Jag får gissa var du är någonstans. Ja, okej, jag kan försöka förklara. Först går du och typ rakt fram. Och då kommer du till en vulkan typ. När du kommer till en vulkan ska du gå till vänster. Och till vänster ligger typ en öken. Till slut kommer till en flod. När du kommer till floden så börjar ett mountain bara typ rakt fram till höger. Där är mitt hus ungefär. Okej. Inte alls speciellt. Bra. Ja, jag kan bara... Ja, du säger till hur det ser ut ungefär. Jag kan gå och möta dig om du vill. Ja, jag tror det heter en sån här... Vad heter det? Klyfta. Det gjorde jag nog faktiskt. Nej, det var en grotta. Jag kan utforska den. Ja, men ska jag vänta på det eller ska jag börja mina? Nej, kör du. Jag har hittat en grotta. Jag kan leta det och leka lite. Du blir så distraherad. Ja, nej, men jag är så glad för jag inte har varit ner i en grotta än, så det blir perfekt. Okej, okay. Men som jag sagt typ 8 gånger, om du inte vet någonting så bara fråga. Ja, visst. Det är lugnt. Jag hittade sån här grön smaragd nu här, så jag tänkte... Ja, då ska du leda den sen med Alfred där. Ja, men man kan ju inte mina den med stenyxor. Ja. Nej. Oj, nu droppar det min FPS, men det ser ju inte ni på YouTube. Och jäklar, jag hittade en klyfta. Oj, där ska inte de vara. Jag hittade en klyfta, hörni. Nice. If you know what I mean, nämen. Nu ska... Shit! Nej! Nej, jag dog! Oh. Nej! Det är synd, alltså. Du... Nej, det kan inte vara den klyftan, förresten. Ni vill inte veta vad som hände. Jag höll på att glitcha upp med min meny och så var jag i ett vatten. Det känns som om du slår marken för hårt. Nej, men okej, så här var det då. Jag höll på med mitt inventory och sådär. Och samtidigt så stod jag i så här vattenrinn. Alltså det rann vatten och så var det ut för ett stup. Aha. Ja, men du, det är okej, alltså. Vi dömer inte. Vi dömer. Ja, det är bra. Nej, men det är nice. Nej, men nu ska jag bygga min lilla gång ner här. Jag har inte heller några grottsystem riktigt här i närheten, så jag får bygga ett eget. Vem var det som hade de blå safirerna? Det var nog du, Ampus, tror jag. Var det? Ja, jag tror jag tog rubinerna. Oh, koppar! Jag hittade smaragden i alla fall, men de ligger ju nere bland mina döda kroppar. Eller min döda kropp. Ja, men du kan dela det alltså först när du kommer upp. Så att det... Jag hittar mina grejer nu först och främst. Varför gjorde jag ingen pickaxe av... av det jag hittade. Just det, jag kan dela det jag hittade med er där uppe sen. Jag har inte gjort det, men jag har inte använt dem, så det är inte så farligt. Nu ska jag nog kunna hitta mina grejer. Okay. Ja. Ja, jag är på väg upp nu i alla fall. Okej. Okay. Jag kommer dö här nere. Jag kommer typ mina typ 3 avsnitt till, bara för att jag känner att jag vill ha en solid, liksom, ground. Jag hittade 10 nu, tror jag. Jag tror det är 10 i alla fall, om det är viktigt där. Sådär. Där är. Typ, ja. Det är... Shit creeper, åh oh, nej, det här är inget bra ställe att vara på. Alltså, 10 känns ändå att man använder det, men det känns ändå inte som att man har en gravin. Det känns inte som att man gör det, men man använder det ändå. Hur ska man säga liksom? Ja, det blir bra. Nu är jag rubiner. Och kol.
Det är sorts, det är riktigt bra om man hittar kol. Det är alltså, sorts. Det är sorts liksom Chinese, Japanese. Nu blev det. Ja, tack så ja. Jag kan inte härma. Snyggare än allt. Ja, också den här. Jag stämmer på att jag kan inte härma dialekter eller språk. Kan alltså, du inte härma dialekter då? Nej, liksom, om man ska härma en typ en redneck, jag kan inte göra det. Ja, det kan jag inte, åka läkare redneck. Det blir bara liksom för mycket. Skjut såhär, oj shit. Ah, creeper! Ah! Skjut you know, you put your shit down on... Det där med, jag kan inte göra sådär, jag typ... Men du, jag som jag. Typ, skjut fram under käken. Ja, ja, så där. Nu då. Men du, gör så att du ser ut som Clint Eastwood ungefär, du vet, skjuter fram eller skjuter åt sidan i ena mungipan och bara har en liten öppning. Jag känner mig som en idiot nu. Okej, ja. Just Mike Norrison. Talk like with men. Nu var det mer lite mer sådär. Lite mer cowboyaktigt känner jag, men alltså, nu får du också testa det för att känna mer. Nej, men herregud. Vad håller jag på med? Jag står framför ett stup och ska göra en work, en sån här crafting table i inventory då. Och sen utan att ta den trycker jag på E så alla grejer åker ut ner för stupet. Ja. Så kan det ju. Det blir så tråkigt att så här säga grejer i Minecraft när man har varit med om någonting. För ni fattar inte ändå. Nej, det är svårt liksom. Ja. Se situationen framför sig. Tänk er någonting som ser roligt ut och så bara skratta åt det så blir jag glad. Det här ser roligt ut. Men vad fan? Jag var hungrig. Va? Jag var hungrig så... Jag hade inga hjärtan kvar. Aha. Ja. Ja. Och jag spånade i min säng så jag tyckte det var lika bra. Jag har ganska mycket mat. Så om ni vill ha mat så kan ni komma. Jag har varit lite snål med det, med födan. Så men... Ja, jag tror jag ska bygga min källare och sen ska jag börja med maskiner, tror jag. Vad var det för ugn man skulle göra för att smälta, eller för att fixa, man måste ha el till den ju, måste ha batterier i den ju. Vad vill du smälta? Så här, vad heter det, industrial, generator heter det. Ja, det är just det. Då stoppar man i batterier i den och så typ fixar man så man kan få... Nej, kol så blir det så drar den. Ja, kol. Så kan men, man fixa... Alltså du kan ju smälta typ sticky resin i en vanlig furnace. Bara att en... Alltså ja, en vet. Men det genererar två stycken om man stoppar in i generator. Var det så? Nej. Du menar macerator eller? Ja, macerator menar jag. Ja, generator är det som driver. Det är generator. Ja, det är det första drivmedlet som du har, kan man säga. Inte drivmedel, men alltså du får förklara. Du är bättre att förklara. Ja, alltså det... Som är dynamo. För att du är elda med kol. Best explanation ever. Oh shit, what? Oh shit, jäklar. Ja, du måste väl börja göra en generator som kan driva maceratorn. Som delar på den så att du får två. Som du sedan smälter. Va? Om du inte snor elektricitet från fil. Ja, det går ju också. Det går. Det går ju det med. Det är enkla alternativet egentligen. Ja, alltså, dra en kabel 600 meter liksom från mitt hus. Best plan ever. Jag hittade K på mest sämsta stället. Man inte kan stå någonstans, hackade. Ja, men kolen inte är det viktigaste i världen. Nej. Jag stämmer på att jag alltid går ifrån de coola ställena. Jag hittar en ravin och bara, den var cool. Sen går jag därifrån. Ravinen är ganska bra. Vända för jag fortsätter en annan gång. Jag typ, jag vet inte. Jag hittar ingenting annat än typ kol, iron och koppar. Jag hittar inte ens tin. Det ser jättekonstigt. Okej. Okay. Där har vi tin. Tin. Nu kommer jag... Det var en smygare. Jag kan ta lite mat när jag sen kommer hit. Jag kan se om jag kan få en skiva. Nej, det går inte. Så ser man få en skiva. En skiva. Oh shit, nu har vi en till smygare. Creeper! Smygare. Ja, men det känns shit. Så snyggt. Jag hoppas inte jag spottade i micken där. Det är därför jag har ett puffskydd. Men alltså,
Bara man sätter micken så här lite på sidan så här, så att det inte liksom så att den inte är rakt framför munnen, så brukar det inte behövas. Jag har en typ lite, alltså om du säger så här liksom, hur ska man säga? Tänk dig att du har ungefär 1,5, nej inte, två, ungefär 2 decimeter, nej 3. Ett ganska nära, jag är inte bra på avståndsbedömning, men vänta. Jag behöver en festis här, okej? Jag behöver en festis för att veta hur lång en decimeter är. Snackar du om? Är jag den enda som har mätt decimeter i festisstorlek? Nej, jo menar jag. Jo. Om man vill veta liksom hur lång en decimeter är, bara så här. När jag tänker på en decimeter, då tänker jag bara på ungefär hur lång en decimeter är på en linjal. Alltså okej, då är det ungefär 1,5 till 2 decimeter ifall från micken. Sen så har jag ungefär, alltså vinklad, så att om man har rakt framför alltså, så är det, men det enda gången du behöver puffskydd är när du, alltså en decimeter från micken, då behöver du puffskydd. Typ när jag pratar här eller? Ja men typ. Det där var lite sensuellt va? Jag har min mix så nära nu rakt framför munnen, men jag behöver inte puffskydda nog. Jag har märkt att om man tar den för nära så blir det så här lite, hur ska man säga, det blir typ stopp ibland. Stopp. Ja men alltså, typ att den avbryter en liten stund för att, jag vet inte. Men om man tar den typ här borta blir det för liksom. Så att liksom här tycker jag är ett bra avstånd, i alla fall på den här micken. Alla mickar är liksom olika. Mm. Hur gör du med din mic, Alfred? Hur gör du din? Alltså, jag har ju en som jag köpt på Jula. Och sen så står den på bordet med en tvättsvamp över sig. Det här var lite långt. Ja, du kör med tvättsvamp som typ sån. Ja, brus, okay. Race. Ja, det går ju där med det. Filip, jag kör med vår farbrors mixtel. Jag kör med min farsas. Ja. Åh, nu blir Alfred lite glad här. Varför det? Därför jag hittade hans favorit eldsten. Jag har hittat smaragd massa har jag. Det här går inte bra. Vem är det som har hand om smaragd? Det är Alfred. Okej, jag hittar massa sånt nu Alfred, bara så du vet. Mm, jag hittar också. Jag har märkt att rubiner är svårast att hitta, men det kanske bara är en myt. För jag tycker faktiskt det är det, men det är säkert en myt. Diamond är ganska svårt va? Oh damn! Jag hittade rubiner bara för det! Nice, är det mina? Ja, alltså jag har sett en waypoint. Jag tror. Jag borde nästan sett en. Nej, fast inte förmodligen. Ja, nu måste jag smälta massa hjärna. Fast nej, fast jag fast A. Jag heter tungsten. Vad är det? Ja just det, tungsten ja. Mm, fast det kanske heter tungsten, för jag menar. Vi kallar det tungsten. Jag ska bara, heavy stone. Heavy stone. Jag ska byta mitt texture pack till Sphax Pure Beadercraft nu. Okej, då rekommenderar jag 64x64 för liksom. Jag kör med 128, det blir bra. Ja men det blir liksom, om man är lite perfektionist så kan ju det vara bra, men jag tycker att det jag blir bra. Jag kom på att jag inte ens har Sphax Pure Beadercraft i här, så det är ingen mening med. Nej, men man måste ändå ha en patch för att kunna ha täckigt grejerna också snygga. Hade jag Sapphire? Ja, där. Då ska jag dela på allt sånt jag hittar ju. Inte Sapphire, det kan du behålla själv. Men vad var det man skulle dela på? Ja, det som inte är Sapphire. Det som är Emeralds. Jaha, så typ om jag hittar rubin och smaragder så ska vi dela på det allihopa. Om du hittar 10 stycken smaragder, då ska du behålla 5 och ge 5 till Alfred. Hittar du 10 stycken rubin, då ska du ge 5 till mig och behålla 5. Hittar jag 10 stycken safirer så ska jag behålla 5 och du får 5. Ja, för jag har safirer ju. Ja. Just det. Så att på något eller annat sätt så liksom betalas tillbaka så att man förlorar ingenting på det riktigt. Men har ni hittat några safirer? Yes, I see what you did there. lite, men inte jättemycket. Men då får ni dela det till mig. Ja. Ja, det får komma hit bara. Ja, men jag vet inte vad ni är. Jag är ju spån typ. Ja. Jag är en bit ifrån. Vi kommer inte att återses för jag är en gammal gubbe. Jag är nere i en mineshaft, jag får säga. Nej, vad heter det? Stronghold? Nej, strong, precis. Nej, men vad heter det? Klyfta heter det. Jaha! If you know what I menar. Nej. Nu är frågan, ska jag hugga massa marble eller ska jag skita i den? Men förmodligen. Va? Va? Jag är inte heller riktigt med på det svaret.
Ska se här. Hur många järn man behöver man för att göra en Macerator nu? Jag måste... Var det en kuggfråga? En Macerator okay. behöver man... Men först måste man göra en vad heter det? En... Vänta, alla är tysta, jag ska ta reda på det själva här. Jag sitter med min iPad bredvid om någon undrar så jag kan se alla recept samtidigt. Det är ganska enkelt. Han måste veta att du kan bara söka på det annars. Jag vet. Okej, okay. Men först av allt måste jag ha ett maskinblock. Och det är ganska svårt att göra. Ni vet, det är den mest komplicerade item man kan göra på hela täcket, har hört. Ja, men typ. Måste smälta massa järn ju, så jobbigt. Det är bara vänja sig. Det här är lite bra. Okej, jag har så mycket sket på mig. Nej! Ja, ni måste se det här sen. Nej, jag är nere i så här vad heter det? Klyfta. Och det är så här vattenfall rakt igenom hela så här. Och mitt halvvägs genom vattenfallet då, på kanten av klyftan, där är det en massa bläckfiskar som flyger i kanten. Jag kan bara se lite framför mig, men det är nice. Nej, det är ganska kul faktiskt. Yes. Det är inte så kul som det låter, men det är ganska kul där faktiskt. Jag är tillbaka här nu. Vad fantastiskt. Jag har det. Ja. Alltså jag har hittat jättemycket koppar, 9 stycken rubies, 2 stycken emeralds och 10 tin. Och 37 iron, det är allt. Okej. Okay. Inte ens lite redstone har jag hittat, och redstone är viktigt. Det är det ju. Ja. Men alltså, då måste man djupt, för redstone växer djupt. Ja, jag vet. Nej, men, ja, det växer ner i marken liksom. Proppar upp lite nya när man varit där ett tag. Vilket dåligt skämt. Så det finns någonting här borta. Nej, här var tur slut, va? Ja, det gjorde det. Här tar det också slut. Mitt lokalsyn är typ lika bra som att hitta i Sverige. Dålig liknelse. Jag har tagit guld med. Ganska kul. Alla vet man ska kunna hela Sverige utan typ. Han bara, kodala, det vet jag. Ja, men alltså, det går ju bra för dig, Alf. Vill du ha mat? Typ. Det går ännu bättre för mig, kan jag ju säga. Vill någon ha mat så kan ni komma bort till mig. Nej, man dör ju inte utan mat. Man dör inte ens liv utan inte någon mat. Oh, man dör ju. Jag dör inte nog. Jag undrar vart skelettet tog vägen som slog på mig. Eller dör han mig då? Jag var typ odödlig när all min mat var slut. Då hade jag 4 hjärtan och så hade jag det typ genom hela. Så det sänktes av. Nej, jag vet inte, kanske var bugg eller så vet jag inte. Kunde du ha dött där, lilla jäkelarsel? Åh, rubin. Så säger man inte. Men det var en smygare. En creeper heter det faktiskt, men bra försök. Det var inte försök, det var en... undanflykt! Oh, men hallå där, Mr. Smygare. Det var en Google Translate. Ja, men dö! Men det är verkligen som att alla svenska ord i Minecraft... Det låter som att det kom från Google Translate. Ja, jag vet att det var något ord som verkligen lät askul, men tror man patchade. Pickaxe, vad var det nu igen? Stenhuggaryxa, tror jag det var. Stenhuggaryxa. Jag ska kolla, vänta. Languages. Jag ska sätta på svenska nu bara för det. Ja, men. Så kul. Men jag har ju den på svenska. Det är... Järnspetshacka. Just det, jag sa det. Det är någonting roligt. Nej, uranium är det. Det är inte alls smaragd. Va? Det är bra. Ja, blir det... Oj, det blir unnamed nu. Ja, det är inte så kul. Uranium. Det är som man inte kan språk för att bli det... unnamed. Visst. Jaha, nu är det fortfarande unnamed. Då är det... Canadian English? Nej. Vad för sorts engelska ska jag ha då? Tar du på normal engelska? Ja, English US ska man nog ha. UK Nähe. Har väl lärt oss i skolan, du vet. Varför är den unnamed för? Jättekonstigt. Vad är det som är named? Är det alla täckets grejer? Och rubiner. Alla täckets grejer då, alltså? Nej, för tinnor och copper är inte det. Så vidare. Konstigt. Men, vad fan? Jag har ju rätt... Mat. Jag har ju... Vilken engelska... Vänta, om ni håller över ett item, står det vad det heter då? Eller vad står det? Om ni håller över alltså, smaragd? Det stod över uranium och sådär. Kanske bara något bugg med just det. Ja, sapphire. Blablabla. Allting står. Ja, men vilket språk är det då?
Ja, på svenska. Bara att det står på engelska liksom. Det står ju silver och det står inte silver bunt. Eller? Ja, det kanske är för att jag har Sfax. Ja, men Sfax har ju eget, har ju egna, vad heter det, font och sådär. Så kan jag ha med det och göra. Men det borde inte gå på den, tycker jag ändå. Vänta, jag ser så på svenska. Nu blir det ju jätte... Var det så här innan? Det känns ju... Vad fan? Jag vet inte, men det kan man ju kolla själv. Filip, du läftar väldigt ofta, har jag märkt. Ja, han måste bara... Nu får ni se en katt igen. Ja, inte från mig, för det står ingenting på mig. Nej, jag vet. Det var på mig det gör. Jo. Jo. Halla, halle, hulle, halle, balle, nu så försvann det, yeah. Ska inte vi kutta videon efter 20 minuter? Ja, men då slutar vi den här delen också med att ni får se en katt, så... vem vill göra outrot? Jag vet. Jag tror visst att Hampus vill göra det med. Ska jag outra? Ja, du är så duktig, så jag kör på. Ja, jag kan avsluta med en dikt. Rosor är gröna, violer är... Nej, vänta. Gula. Nej, rosor är röda, violer är blå. Alfred har bett i FPS nu. Hej då. Perfekt. Ah, ja. Hej då. Ja, hej då.